Välkomna ska ni vara till biblioteket i Rebituharöd. Och vårt första videoinspelade avsnitt. Så ja, live, live and action så att säga. Och det här lovar jag är lika obehagligt för er, som, eller för oss, som det är för er. <laughs> ja, herregud, vi måste se varandra. Det sker, det sker inte så ofta, trots att vi jobbar på samma bibliotek. Ja, det sagt. är det så ett gigantiskt bibliotek. Tusentals. Ja, jag är, jag är, jag är ofta i källaren. Så kommer du ner och letar efter Oidipus. Ja. Det märker man ju liksom inte. Letar efter Oidipus. Ja. ja, han, det, det, han bor ju där. Komplex. Mm. <laughs> Nej, han bor ju där. Så. Han bor ju där, ja. Jaha, vi har ett eh, försenat första avsnitt då. Vi skulle ha börjat... Vi skulle börja börjat spela i i... Vi skulle ha spelat eh, spela in i söndags, men det söndags. uppstod... Komplikationer, medicinska ja, ja. problem. Oja, oja. Men nu är alla friska och glada, så nu spelar vi in. Det gör vi, och ja. nu har vi ju... Det brukar ju du presentera, men vi kan ju säga att vi har varit eh, Virginia Bulls, Den gamla ja. 1800-1900-tals. Hon var väl född i slutet av 18, ja, 1800-någonting. 1882 tror jag, någonting sån där. Vi är tillbaka till modernisterna, märkte jag. Mm. Vi tycker om dem. Vi har ju tidigare gillat, eh, vad heter det, Dictonius och hon, eh, den där finskan. Eh, just det, ja. Vi, vi har en tendens att gilla så här lite realistisk djupdyker i mm. själen texter. Absolut. Och eh, ja, det, det, jag har väl inget emot att det är lite känslogrejer och sånt och att det är lite mjukare, men samtidigt så är det, det är någonting med det här lite hårda som jag tycker är trevligt. Får jag säga. Det här var ju mjukt. Vi har i varje fall läst, vad hette boken? Den hette A room of... what det your own Nu glömmer jag bort live här. <laughs> du satte mig helt på pottan här. Vad heter det? Ja, det, det, ungefär så heter den. A room of your own eller my own eller någonting. Och hon... Eh, den är baserad på en föreläsning som jag glömde bort namnet på. Du vet. Nej, men det hela kretsar i varje fall i första kapitlet och hela boken om hur kvinnor har haft genom historien och hur många hade kunnat... Centraltemat är ju om kvinnor hade haft mer rättigheter och... Ja, rättigheter och möjligheter och pengar så hade vi... Eller tvärtom, sådana, vi har förlorat en massa genier, lite genier, just för att kvinnor har varit förtryckta. Det är väl grundtesen. Ja. En hon kommer dit. Spekulativ, spekulativ, alternativ historia, lite grann. Ja, och lite social För jag tycker, mm. det här var en av de första böckerna som fick mig att känna mig lite korkad. Trots att språket mm -hmm. flyter på väldigt bra. Så hon inleder, hon slänger in lite... Vad ska man säga? I, Litter, sånt där som litteraturvetare vet liksom. Mm, ja, nej, alltså ex, lustigt att säga exakt samma reaktion hade jag. Jag känner mig, oj, det här, det här är en smart människa. Mm. Jag fick jättemycket komplex alltså äh, av det jag läste. Jag kände bara att jag är inte säker på att jag fattar allting här. Men det, och det handlar inte om att hon skriver otydligt eller någonting alls. Utan det handlar om att jag är inte är helt säker på att jag hänger med i allting. Liksom. Det var... Nej, det var sånt där språk som, det var nästan vardagligt språk. Det. Men det var så fruktansvärt högbordet, så. Att... Ja, det, två gånger i första kapitlet använde hon det fantastiska uttrycket 'hither and dither som jag tycker om. Så att, ja, jag minns inte, jag försökte bara hänga med. <laughs> jag hängde mig upp med upp på att det fantastiska uttrycket dyker upp två gånger faktiskt. Så att, alltså, jag, jag upplevde att... Hon inledde med, det här är min text som jag har skrivit angående kvinnor och litteratur, och så drar hon iväg, vad är kvinnor och litteratur? Och, mm. Jag har hittat på en liten historia som kanske svarar på frågan. Det, det tog mig säkert 75% in innan jag fattade vad liksom historien handlade om. Ja. nu kände jag mig mindre korkad liksom. Mm. Och jag, sista poletten trillade ner av, vi, både jag och min kollega tittade på en liten kort TED-talk-dokumentär om det. Mm. Och då trillade min sista polett ner i det. Liksom, Jaha, det var det här det handlade om. <laughs> jag kände att jag, jag fattade inte riktigt uh, fullt ut faktiskt. Nej, det är det jag sa om... Uh, Litterära kunnig kommer ju direkt från TED Talk, kära tittare. Mm. Mm. Ja, nej, men jag har inga invändningar alls mot TED Talks beskrivningar av det här. Jag, jag fick känslan direkt av att oj, det här, är en, det här är en... Det här är nog kanske den smartaste författaren än så länge som vi har stött på. Alltså rent där, man bara känner att... Ö, liksom... Så det är avslappnande smart. Hon använder, jag menar, om man ser på internet idag och kollar på genier på Reddit, de använder mm. liksom varje ord i, i ordboken, mm. men hon använder... Perfectly normal engelska för 1800-talet. men jag bara... Mm, modern? Men modern. Alltså det, är, det är inte den här 1800, det är inte Mary Shelley. Det, nej, nej, nej. Utan... Alltså hon hade kunnat sagt exakt samma sak idag. Det var in, ingenting av det ålderdomliga, men jag, jag kände ändå liksom fiskmås här uppe. Det är helt fantastiskt. <laughs> <laughs> Nästan skrämmande smart på den nivån. Yeah. Ja, nej, och nu har, vi, nu har vi bara precis tapsat vid första kapitlet på det här och vi vet ju heller inte så egentligen. Alltså jag vet lite om hennes litterära verk, för jag har sett filmatiseringar av eh, saker och ting. Så jag vet ju om att hon älskar ju sådana här, eh, alltså du vet, lite alternativ tankegångar, att man dyker ner, som Orlando till exempel, det är en sån grej som jag vet, eh, man har, följer med i 300 års historia med en person som inte dör, eh, som byter identitet och så vidare under hela resans gång. Så att man vet, man, ja, alltså, jag vet ju om ungefär vad hon är, liksom, hur, kom, hur svår hon är och hur nog före sin tid hon är på många sätt. Liksom. Ja, så vitt jag fattar så mycket för kontraster mellan det vardagliga livet mm. och ens interna, liksom. Man, man sitter på en middagsbjudning men samtidigt tänker man ohyggligt komplicerade saker om depression och självbild. Yeah. Lite den dynamiken. Ja. Yeah. Rent sådär, läs, alltså upplevelsemässigt hur tyckte du det var? Nej, men det var, för det första var det en väldigt behaglig uppläsare, oh, engelsk, dude, ja. Natalie så, Dorman tog vi som en ljudbok, både jag och min kollega. Jag, jag satt ju och tänkte, det måste, det måste vara hon som läser. Det var så, det var som, alltså, det någon som kan texten utan innan. Det var liksom för, förbannat bra läst, både rent tekniskt och ja. hur hon, vad ska man säga, framställde den. Jag kommer att bifoga en länk till den här ljudboken som finns, eller det här första kapitlet av ljudboken som finns på, på YouTube. För men jag tänker, men sen det där med språket som jag ser, det var det var liksom en bildad engelsk kvinna från när som helst. Ja. Yeah. Idag. Bara flöt på. Ja. Mm. Yeah. Det var mycket för detaljer märkte Hon sa ju det att oftast beskriver man samtalen vid middagsbjudningarna. Men hon beskrev två middagsbjudningar främst. Via vad de åt och... mm. Så det, det var väl modernisten då som kom in. Istället för att berätta om de högborna samtalen. Det var liksom, ja, vi fick korv och den var väl god typ. Ja, nej, nej, precis. Ja, just det här verket i sig vet jag inte om jag är så superintresserad av att läsa mer av. Det jag känner att, mm. inte för min del i alla fall, jag blev nog lite så Men däremot vill jag läsa mer av henne. Det vill jag göra. Jag tycker budskapet har ju gått fram. Mm. Att kvinnor har eh, ej hörts i den litterära strömmen, så att säga. Ja. Och det är antagligen inte en bra sak. Typ. Så är det ju. Det lär ju vara ganska mycket förlorad historia genom mänsklighetens historia. På grund ja, av det. Som den här videon på... Teddy om, om Shakespeare hade haft en syster som stannade mm. hemma. Eller om hon hade tvärtom gjort som han i ett slut yeah. av Shakespeare. Ja, just det. Ja. Ja. Men det är ju stort, jag menar om vi tar alla miljarder som har lever, män och kvinnor, hur många har inte varit smarta och kunnat ha mycket roligare liv? Mm. Alla slavar och bönder och gudans moster. Ja, men tänk dig själv, hände vi avhandlat en gång i tiden Marie Curie, om mm. det inte vore för att hon var så otroligt jäkla mycket smartare än de flesta andra så hade hon ju aldrig synts och, och, och nog haft en ganska tur med att hon hade kollegor som ändå... Mm. Ja, hon fick hjälp av vem det nu var. Var det Max Bohr? Nej, men någon eh, där Det var där. väl Bor, va? Eh, Jag tror det. Och, och sen så naturligtvis hennes man då som nog stöttar henne i det hela, som fick ta väldigt mycket ära. Han var, ju väl, en, han var väl en kompetent fysiker, men inte på nivå med sin kära fru, liksom. Hon var Nej, precis. Geni, liksom, ett kanske ett av världens smartaste människor någonsin. Ja, det var en grundläggande orättvisa, or or att man måste liksom hålla fast i männen. När, det, när de borde mm. hålla fast i henne. Ja. Yeah. Yeah. Nej, så att... Eh, hade, hade jag varit kvinna så hade jag nog eh, satt Virginia Woolf på en mm. piedestal som en ikon utan mycket att jämföra med. Liksom. Mm. Det, det förstår jag fullt ut. När man, att man... Men det är en fråga, du som mm. kan historia. Hon refererar, den här vännen hon till slut hamnar i slutet av första kapitlet och äter ät, ät någon slags kvällsupé och dricker lite whisky och Hon, hon kan ha henne för Miss Eton, har det något att göra med skolan Eton eller? Jag vet inte. Eller det är nog bara, det låter ju verkligen bara som att hon har, tycker det har fyndigt liksom. Ja, för jag menar Eton, är inte det liksom mansmännens det hierarkiska menar. skola ifrån nu det vet adliga helvetet? Nu för tiden kanske det är faktiskt kvinnor, men jag vet inte. Men förr tiden var det bara män på Eton och bara överklass. Ja, det är väl typ, vad ska man säga, den, den stora, den stora hönsgården var det från, alla högborna kommer in mm. i regeringen typ. Kungar, äh, adel, så. Inte nödvändigtvis en, en skola som levererar speciellt höga akademiska resultat. Alltså det är inte, det är inte där. Mm. Alltså, dugligt, men det är inte, jag menar det är inte som Cambridge, Oxford. Alltså, det är inte Nej, det. men det verkar handla mer om att man är liksom, skull and bones som i Amerika, mm. att man lär känna rätt folk. Ja, ja, det är en elitskola, men elit på den bemärkelsen att elit som mm. är mycket doleros. Eh, så att, och rätt personer att känna framför allt, ska man göra. Ja ja, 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 Det är något jag har varit dålig på i mitt liv, att känna folk ja. överlag. Jag kan förstå att man, apropå helt annat, att man, om man är väldigt, eh, väldigt rik, så kan jag förstå mm. att man skickar sina barn till en sån här skola, ja, ja. därför att de slipper tjafs om pengar, kanske. Eller så gör de det inte, jag vet inte, jag har aldrig varit på en sån skola. Jag har många fördomar, men jag inbillar mig att det kan vara rätt skönt att känna att, ja, men där går, där går miljardärssonen borta. Ja, där går en till, liksom. Who cares? Alltså... Ja, det är men sen vill man ju det, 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 det bästa för ett barn också. Du ska mm. fan inte bli en fötter. du ska bli äga allt. Sen är jag dock det är övertygad om att många av de här kidsen hade haft mycket nytta av att gå i en alltså, hårdare skola. No, det tänker du. Livets hårdare skola. <laughs> ja, men lite mer sådär att de ändå får komma i kontakt med verkligheten. För jag tror mm. att det blir en sån här bubbla. Nu så. Så vet jag inte alls varför vi kom in på det här. Men det, det, Marx svävar in i rummet och plötsligt gjorde någon... Alltså, ja, det händer, det händer ibland att vi vrider lite åt vänster. Det ju Vilket är jättemärkligt, vi är, ingen av oss är egentligen supervänsterpolitiskt. <laughs> Nej, men är vi, inte direkt. vi är närmare Marx än Einrann skulle jag säga. Ja, ja, absolut, det får man nog ändå säga. Ja, ja det var lite skumt. Men som, sagt, som jag har sagt förut, men nu säger Arne också fesen är fantastisk. <laughs> Ja, den, Jag tror den hänger med, så behöver jag inte mm. bry mig med, med så mycket på håret, frisyren. Nej, jag har ju nyss tagit bort då. det har så fult. Ja, du är sån du. Men mm. jag är en sån som aldrig har velat trimma. Utan jag ska ju alltid ha mitt, mina lockar bevarade. Så att, ja, då får jag göra så här. Det är priset. Ja. helt enkelt Men det, det antar jag är bra. Ja, men boken då då, eller, eller läsningen, upplevelsen. Jag tyckte den var lite, jag tyckte det var lite tråkigt. Om jag ska vara ärlig. Jag tyckte det var lite sådär, jag hade lite svårt att engagera, för jag visste inte vad det handlade om, kände jag. Nej, men det var ju det problem jag hade i början. Ja. Kanske inte att det inte var tråkigt, men mer att jag kände liksom, delvis dum och delvis liksom, vart är det på väg? Jag vet mm. inte. Tåget är, är bra, men det är svårt att förstå. Ja. Alltså det är ju inte alls som uh, Withering Heights och sånt som jag tyckte var tråkigt för att det var så pippinuttigt och ack och ve och engelsmän som dricker te och det. Nej, nej, nej. Utan här, här var det mer för att jag bara kände mig, jag hänger inte med liksom. Jag skulle behöva någon som höll min hand och berättade. Så, kom med här ska du få se. Nu Fast jag vill säga på. det var inte, det var liksom inte kärnfysik, diskussioner om kvantmekanik svårt, utan det var mer liksom, hon hade en, hon flöt längs en liten ådra som, mm. och jag hade bara en padda, ingen båt. Ja, liksom, nej, men lite det här känslan av, nu är det någon filosof som, säger någonting filosofiskt och jag är inte helt säker på vad han menar, men det behöv ja, jag måste läsa om det igen. Liksom. Jag tror att om jag läser om det så tror jag att jag kommer att hänga med mycket mer. Aha, nu, nu fattar jag, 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 jag gjorde det som en utmaning att inte gå tillbaka i... Jag tänkte jag ska ah, fan, okay. Jag ska paddla igenom här. med ja. min plan. Ja, ja. Men... Nej, jag, eh, ja. Jag ska nog inte... Jag kommer nog inte gå tillbaka i den här om det inte vore... Om jag inte hittar hela ljudboken med den eh, fantastiska uppläsaren, för hennes röst var behaglig. Men jag tror ja, jag, jag går ju. över på någon annan. Jag vet ju, det finns den här Mrs. Dalloway och Orlando. som jag skulle... Orlando har. känns given. Jag, jag har ju hört talas om filmerna, men mm. jag har aldrig... Det är, det är en film som är mycket bra och den har framförallt en del... Ut ah så alltså, maffiga Jag minns när jag såg hon, vad heter det, hon som alltid ser ut som en kvinna men man samtidigt? Um... Eh, Tilda Swinton, ja. Just det, och, och, och så, vad heter han som spelar den manliga huvudrollen i den Och som... oh, han var så populär på 90-talet. Ah, strunt samma. Han, nej, den är... Fantastisk film. Alltså Nej, cool men, film. Så att, äh, då ska jag lova för tittarna att läsa Orlando. Den verkar ju faktiskt. Ja. Sen vet man inte som bokmässigt vad som är bäst mm. Mm. av hennes grejer. Nej, men det är bara att läsa. Det är ja. det vi gör det. Ja. ja, precis. Ja, men... Vi får äh... ni se lite, lite back-end-utrustning, mikrofoner. För de som, som för de som har undrat som undrar, hur ser mikrofonen ut? Nu kan jag inte dra fram min mikrofon här. Så minst, det kommer lite en skugga, likt ja. molnförmörkelse på... Podd-tutorial, pod ett vet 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 mikrofon. Jag vet inte att dra med mikrofonen, för vi vet vad som hände en gång när jag gjorde det innan. Vi fick avbryta och spela in ett nytt avsnitt, för Det var, det var en lustigare stund. Ja. Överlag vågar jag inte röra mig för mycket här i min... Nej, vi ska ju säga till tittarna att vi har fortfarande... Vi, vi håller på att utforska ett nytt medium, kan man säga. Kan man, är det en kombination av medium? kan man lugnt säga. <laughs> uh, jag tror att om tittarna hade vetat vilken he hemma på lösning vi har för inspelningen så hade, hade vi... Uh, oh. ...strut på huvudet istället. Ja, nu, nu är jag nästan det. Icke-aktivt. Ja. ja. Nej, men då är vi lite nöjda ändå. Då. Vi tänker att vi ska ja. inte... Vi ska inte bli långrandiga så här. Men... Eh, <här> en liten smidig nysning. Ja, det ska vara högklass. Alltså det, det. Ja. Ja, och, Mikrofoner och allting, det här är liksom... Ja, precis. Det är det. Och, och för eh, lyssnare som lyssnar på podden traditionellt sett, vilket jag förutsätter kommer vara många som fortfarande gör, så, så är det ju så helt enkelt att... Förhoppningsvis låter allt som det ska som vanligt. Då, att, men, men, men den som vill se det här då i sin helhet så tror jag att det kommer att synas väldigt bra på YouTube och det kommer att synas i små sekvenser lite på övriga mm. sociala medier. Och sen så vet jag inte hur Spotify har med videos. Jag har inte hunnit utforska det nu. Jag har något svagt sådär att de har, har någonting men ja, vi får se. Helt enkelt. Ja, ja, men det här, det här är bara början på en, en nytt år, nya vi. Ja. ja, men vi ska ju testa att köra det här nu har vi sagt. Det... Och på fredag, vi inte, inte ser för mycket, men då kommer det mer video. Mm -hmm. då ska Eller i vi... vart fall spel, vi spelar in på fredag, vart fall, sen, när den kommer ut. <laughs> Precis, vi ska... Vi, jag tror vi får vara försiktiga med, med datum och tidpunkter och löften på sånt för att vi är inte... Det är mycket som kan gå fel, helt enkelt. Och då kommer ju också, det kan vi väl säga, vår hemliga gäst. Mm. Absolut. Långväga. Från Centraleuropa. Ja, eh, ja. Med på en knagglig linje. Från, från en uh, kulinarisk bakgrund utan dess like. Ja, så då blir det samtal om... Uh, det kommer bli samtal om... Uh, en film. Uh, mm. En film och uh, mat kommer vi garanterat avhandla. Och, och kultur och klima. allt möjligt. Ja, ja absolut. Allt, allt av vikt. <laughs> och en hel del är av vikt. Men... Ja, det är med. Som du säger bör. Men... Uh, Ja, kära kollega. Då tänker jag att vi rundar av det här första, ja, det det. årets första avsnitt. Ja, I så... korthet skulle jag säga att Virginia Woolf är definitivt lockande, men en, men en aning skrämmande på ett bra vis. Som författare, personen ja. Virginia Woolf vet vi inte om hon är lockande. Nej, hon verkar ju rätt ledsam. Hon tog i livet av sig ja. 59 och när hon var liten så dog typ tre av hennes släktingar och så vidare. Filmen Timmarna, avhandlar ju lite grann henne som författare och Mrs. Dalloway-boken och lite till. Jag tror den är ett sammelsurium av lite allt möjligt som har med henne att göra. Mm. Vilket är en lysande film som jag tror vi kommer att avhandla i, i, eh, i... Det måste vi göra. Jag har inte sett den på 15 år, men jag minns när jag, väl, när jag såg den för 15 år sedan, filmen, så tyckte jag var bland det bästa jag sett. Så jag ska men du, se. jag har en fråga till våra lyssnare. Mm? Eh, kommentera gärna, se, ser vi ut som ni hade trott? Det det Här sitter vi i våra mörka skrymslen av rå syns knappt. <skrisa> så att jag vet inte hur mycket. Ja, men man får ju liksom en... Man får en aura av... Ä, jag vet inte. Ja, men alltså. Det är inte direkt 4K bildkvalitet på någon av oss just nu. Det kan man ju Nej, säga. Nej, men jag menar. Nej. Vart ja. kan det barka, liksom på utseendeskalan? Ja, precis. Skägg är vi i alla fall. Ja, ja, men det har vi sagt sen, sen vi började. Ja. Vi, vi kan inte ljuga. Nej, nej, precis. Ja, men eh, då tänker jag att vi avrundar, eller avslutar mm. helt mm. denna gången då. då så, eh, får tittarna, så får tittarna... Vi får gärna ha lite respons på det hela. Eh, känns som att vi saknar det. Eh, alltså hur vi ser ut, hur det här lät, hur alltihopa, hur det funkar. Liksom. Ja, det. precis. Ja. Men eh, okej. Okay. Ja. Kära kollega, då tar vi väl och säger toodeloo. Toodeloo, ja precis. Adjö. Adjö.